Dingelångan och välkomna till den här videon. Den här gången så har vi med oss våran Evo 6 Tommy Mäkinen här bakom. En av mina absoluta favoritbilar. Och jag har faktiskt haft ett X innan den här också för typ 20 år sedan, så att det var ju svinlänge sedan. Men vi ska tvätta den lite, men framför allt så ska ni få hänga med när jag berättar om den här helt sjukt grymma Evo 6 som är mer eller mindre en VRC-bil med reggskyltar. Och som jag sa så kommer det inte bli en typ traditionell tvättvideo, utan jag tänker berätta lite om grejerna och sådär samtidigt. Så att vi börjar med att göra fälgarna, för att som ni ser, bilen är ju inte så här supersmutsig, utan den ska vara med på ett event imorgon, vi ska snygga till den. Och ni ser ju de här fälgarna, de blir ju helt sjukt svarta på en gång. Det har att göra med att det sitter Endless-belägg, jag tror det är deras MO4 som sitter på dem, så de dammar som fan. Så det är ett par vita Koenig-fälgar, ett par jävligt lättviktsfälgar, 18 tum. Som sitter på stora AP Racing-bromsar bakom. Original är det ju några Brembo-grejer. Tillsammans med lite större AP-skivor, som sagt Endless-belägg. Och sen så är det ett par Yokohama 052 på den då. Så typ ett R-däck men som ändå funkar på gatan. Förra året åkte vi rena VRC Pirellis RA07A eller något sånt där som är ett rallydäck. Det var ju bara att jag insåg inte riktigt att de kanske har typ 4-5 heat cycles i sig och sen blir de helt katastrofdåliga. Så att i år är det lite mer R-däcksbetonade grejer. Så att ni vet ju hur man tvättar en fälg liksom. Vi kommer duscha på Relieve, våran flygrostborttagare, för att få bort det värsta. Sen på med lite penslar och lite shampoo och sådana där grejer. Jag tror inte jag kommer prata så mycket om det. Men i alla fall, det här är vad som sitter med fälg och däck och sådana där grejer. Så går vi vidare till nästa del på bilen sen. Det här är ju nackdelen av att ha vita fälgar. Det är ju skitcoolt, passar ju såklart rallytemat och allt sånt där. Men alltså när man har stöddiga belägg, det är ett evigt jävla gnuggande. Självklart har jag ju kört Magnify coating och sånt där. Men det spelar liksom inte, det bränns liksom lite in. Så att ja, det är bara i och för sig inte så svårt. Bara köra med borsten, men det tar en liten stund liksom. Men jag fortsätter. Eftersom det är lite håligheter och grejer i den här bilen så får man försöka täppa till det som går innan. För nu tänkte jag att vi skulle foama. Så vi foamar lite snabbt och schamponerar av den. Och sen så till er som väntar så ska vi, då jävlar ska vi börja snacka om bilen. Liksom. Yes, så där, då är den ju anständig. Och ja, för er som inte vet vad det här är för någonting så är det en Mitsubishi Lancer Evolution 6 Tommy Mäkinen Edition. De här brukar oftast kallas för 6,5. Ni vet att Evosarna, det är ju en homologifieringsbil, alltså en bil gjord för att få tävla med i rally. Så att det är fyrhjulsdrift, turbomaskin, 2 liters turbo, från egentligen glansdagarna när det var typ den här, det var Subaru, det var Peugeot, det var Ford, det var Citroën och lite sånt där som studsar runt ut i rallyskogarna. Och för att fira att Tommy Mäkinen vann rally-VM så gjorde man en specialedition då som heter, ja men Tommy Mäkinen Edition egentligen. Så att det är ju en Evo 6 i grunden, men man har lite andra grejer. Ja, men lite annan front, det är ju typ titanimpell och skit i, eller axel tror jag var från början i turbon. Lite annan insida och lite så här små tweaks liksom. Och sen visade det sig faktiskt när vi bytte bakvagn på den här att det är faktiskt 7ans bakvagn på dem. Så att det är lite annorlunda. Men i alla fall en limiterad bil. Och just det här exemplaret började sitt liv, det är en 2001. Jag tror att alla är 2000 eller 2001, men de är väl 20, alltså år 2000 årsmodeller. Men lite beroende på när de reggades in då. Så en av de mest klassiska kanske rallybilarna och en av de kanske när det är från den sista eran när det verkligen såg ut som en rallybil.
rallybil också. Och den här har faktiskt, den har bara gått några tusen mil. När vi köpte den för 2 år sedan och sånt där, den gått typ 2000 mil. Den här började direkt sitt liv till att, ja men den var hämta oss och handlaren. Sen åkte den raka vägen till trimstugan liksom, där de lackade om hela, tog isär bilen och så där, lackade allting vitt. Satte in en helbur i den, fullbyggd maskin och så hela tuttifrutti-paketet. Och när vi köpte den så, ja, den var jävligt kittad också, men nu är den ju verkligen mega max-kittad. Så att ni såg ju tidigare, jag berättade om fälgar och bromsar och såna här grejer. Annars här på utsidan så är det inte massa grejer som särskiljer en vanlig Tommy Mäkinen. Det sitter ett par VRC-speglar på den, så kolfiberspeglar. Det sitter ett riktigt takskop som också är kolfiber med riktiga intag och såna där grejer. Sitter lite luftuttag här, men annars, de är ju så jäkla snygga original liksom. Så att vi har försökt behålla den så den ändå ska se ut som typ en vanlig Tommy Mäkinen, men på undersidan är ju allting annorlunda. Så att jag tror nästan att om vi skulle ta och börja med att lyfta på huven, och under tiden som jag poppar upp alla grejer och sånt, så Kevin, klipp in lite när de körde med de här i rallyskogarna, för att det är ascool bil och det är värsta legendaren liksom. Wonderful control, nearly in the ditch there. Tommy really working hard. He wants 3 points from this special stage. 2:55, that's another one. He's absorbed the energy without any hiccups thereafter. It gives the driver immense confidence. Det här är ju inte original, så det är ju de här flärparna så att säga. Så under här så sitter det ju Mitsubishis klassiska 4G63-motor. En från början då 2 liters turbomaskin. Ni får rätta mig om jag har fel, men det är väl samma i 4, 5, 6 och sen blir det lite annorlunda i 7, 8, 9, men det är väl samma grund. Det kanske till och med samma grund i 1, 2, 3 också. En dag då ska jag ha 1-9 med Mitsubishi. Men i alla fall, så den började sitt liv som en originalbil och då lämnar de ju typ 280 häst. Jävligt ballt för den eran. De har jäkligt så här avancerad AIC-kontroll med diffarna som kan distribuera kraften utåt alla håll och kanter. Den här har inte kvar det. Men i alla fall, under det här så sitter det en fullbyggd maskin då. Så det är ju en strokermaskin med bara HKS-delar i. Egentligen allt är gjort. Och så den är på 2,3 liter. Det sitter en Owen Design turbo. Jag tror väl att de utgår från en Garrett-snurra från början. Med annat grenrör och allt sånt där. Så att modest effektuttag nu är 550 maskinhästar. Och ungefär tror jag runt 700 i vrid. Det är alldeles lagom för vad den här bilen är byggd för. Den är inte gjord att dundra motorväg eller vara snabbast på en bana eller något sånt där, utan den här är gjord för att när det svänger ut i lite roliga små B-roads då, så att säga. Det sitter ett VRC kolfiberinsug och det är jävligt ballt på de här original. Så då är det bara att man plockar av det här locket här egentligen, så att det inte är att vi har kapat hål i huven, utan så här kommer de. Och sen så är det som sagt VRC-luftburken som sitter här. Mishimoto-kylare, HKS intercooler heter det ju. Och sen så är det faktiskt, den här är lite udda. Alla vet ju vad en HKS SSQV är, dumpventil. Men här nere så sitter det deras race-version och det är faktiskt samma som sitter på Koenigsegg-bilarna. Så att det är en liten udda variant. Sen är det säkert andra som har sådana också. Vi hade ju screenpipe på den förut, alltså att wastegaten bara går rakt ut, men lät så jävla mycket så att den är insvetsad igen. Det är ju såklart fullt avgassystem hela vägen. Sitter lite krängare och sen så kommer vi till megagodiset. Så att här har vi fått hjälp av våra polare på Öhlins då. När vi köpte bilen så satt det ett äldre rallychassi. De har hjälpt till att bygga om det till moderna mått mätt. Så att det här, jag vågar inte svära på exakt vad det heter. Men det är ett 4-vägs Öhlins rallychassi så man kan hoppa med den, köra ner i potthål, dyka ner i diken och alla såna här grejer. Och den bara sväljer allting. Alltså, och Öhlins har ställt in bilen åt oss också. Och, alltså, det finns ingenting att klaga på där. Annars såklart under huven så är det lite catchcans och det är lite allt möjligt. Det sitter lite såklart andra soppapumpar i den, spridare. Det är annan fuel rail, det är annat insug på den. Men liksom typ allt godis som man vill ha, men inte så här 1000 hästar, utan som sagt 550 är en bänkad till, vilket jag tycker är alldeles lagom med den här. Och sen så här under så ser man vad som döljer sig här på sidan som också är lite speciellt med bilen.
Men annars under huven tror jag väl inte att det är så jäkla mycket mer. Nej, men liksom ett bara schysst, bra kit. När vi köpte den så satt det ett gammalt HKS-turbo som tog 100 år på sig att spola upp. Så nu sitter det mycket modernare grejer. Det är ballare kammar i den, det är 280 kammar i den. Och lite sånt där. Varvstopp ligger på 8,3 med den. Men annars, nej, men hyggligt sådär. Bara det ska se lite stilrent och snyggt och bra ut och fungera framförallt liksom. Nu är det lite svårt att filma det när vi står här, men det sitter en lamelldiff fram på den. Nu ska jag inte svära på, men jag tror att det är en KAS-diff som är nyrenoverad och påspänd och grejer. Bak så sitter det en hel rörrams liksom, typ bakvagn från Viborg Engineering med en RS-diff. Och ni som har Evos vet att har man den här AEC-diffen då, den som är jävligt bra när den väl funkar, men den gillar inte mos, så jäkla mycket mos och allt sånt där runt omkring, så det sprängde vi faktiskt. Och som sagt, jag tror bilen bara har gått typ 3,5 nu. Men så att det sitter en RS-diff bak i alla fall. Det är ju såklart lite andra bussningar, pinnar, stag, ja, men lite prylar egentligen överallt. Men oavsett, alltså, det här är fan med fortfarande en av de typ roligaste bilarna att köra. De är roliga original också. Men nu när man har fixat till allting, buren gör den ju så sjukt vridstyv. Och sen så styrning och framförallt har Elin ställt in den tillsammans med motor och allting sånt, så är det ju helt fantastiskt. Och här ser man de bakre liksom, grejerna till dämparna. Och sen så sitter ett litet lättviktsbatteri i den. Här original sitter ju den här AEC-pumper i mojängen. Och här ser ni också att bilen är vitlackerad liksom inuti, lite för rallystilen så att säga. Annars är det inte så jäkla... Här bak ser ju bara allting original ut. De kommer ju med de här vingarna. Och som ni hör är det här aluminium. Och lite så här kul anekdot, när man köpte bilarna, de här var inte godkända i Sverige. Så att man fick med ett plastblad när man köpte bilen. Vi har det här liggandes någonstans också. Och så fick man skriva på ett papper att man absolut aldrig skulle sätta på det aluminiumbladet. För att kommer någon flygandes så ska ju typ den här gå sönder. Så sitter det även fångsnören under. Så att skulle någon då mot förmodan komma över hela bilen, träffa vingen, så ska vingen trilla av och så ska den hänga i snören bakom bilen. Men den här... Det är lite hårdare plast på den här då. Så att, och det går att vinkla liksom. Så nu står den väl i något mitt emellan, så kan man ha liksom typ full attackvinkel och grejer. Ja, sjukt svårt att tro att det här, det är väl lite som Freddys Delta. Man undrar ju liksom så här, hur mycket gör det här egentligen då? Men ser coolt ut som fan. Och jag vet att på de som har kört med plastvingen och sånt där, så typ i 170-180 någonting så här, då ligger den bara helt rakt ner mot här. Så det funkar inte överhuvudtaget. Sen är det lite klassiskt sån här bazooka-utblåset liksom. Men annars bara allt så original som möjligt på utsidan med alla dekaler och dekor och de här rallyart-grejerna och sånt. Och Tommy Mäkinen Edition finns ju i flera olika färger att välja, men i Sverige såldes de i silver, svart och röd. Och sen för er som undrar varför det står rallyart överallt, och det var ju vad de, ja men det är ju Mitsubishis typ rallyteam liksom, så heter de rallyart. Fan Kevin, vi skulle ju hämta den här jackan. Vi har ju en originaljacka från teamet som en kund till oss faktiskt donerade. Så vi får väl springa upp och hämta den, sen ska ni få se. Inte för att jag glider runt i den så ofta, men den är ju så ful nu så att den börjar nästan bli trendig igen alltså. Och här har ni ju den officiella rallyartjackan som teamet hade på sig 2099 typ. Stenhård. Skärmbreddning på dem såklart. De är breddade fram. Alltså det är ju en Mitsubishi Lancer i grunden. Den här drar man ju aldrig upp. Världens jävla fulaste typ radioantenn. Nej, det är inte så mycket annat på utsidan. Men vi ser ju här i bagagerian, det sitter ju fullbur i den. Ja, den har ju suttit där sedan typ bilen var ny liksom. Sen annars på insidan, det är ganska spartanskt att säga. Jag har ändå velat behålla liksom någon form av lite så här klubbfeelingsgrej. Alltså rensad men ändå typ ha kvar originaldörrsidor så man har bekvämligheten med elhissar och så. Jag har inte bytt till några plastrutor. Även om den låter som fan så det är ett jävla jobb att ha plastrutor. Så att det är liksom originalrutor och så runt omkring. Sen annars såklart, det är 2 helt andra stolar. Så det sitter OMP-stolar i den.
Sabeltbälten, en Momo 78, det sitter ju i alla våra bilar. Momo 78 tycker jag är skönaste ratten så annars. Försökt att inte liksom, det är klart att det är lite kapat i instrumentering, inte instrumentering, men lite på insidan och sånt där för buren. Men annars inte försökt borra så jäkla mycket. Det sitter, förutom Momo 78 med ett snap-off-fäste såklart, så sitter det även en shiftlight i bilen. Lite stackmätare så att det är lite tidstypiskt. Jag vill inte ha massa blingiga grejer utan det sitter stack som då är för turbotryck, soppatryck och även oljetemp har jag i den. Det är ett Link styrsystem i bilen. Jag ska inte svära på pumparna där och jag har ju fan precis bytt dem så det borde man ju veta vad det är. Men jag tror att det är kanske 0,48 Valbro eller något sånt där. Men det sitter i alla fall dubbla i tanken och sen så har vi ända framme för hela catch-systemsgrejen och ni såg ju det under huven, det är radiumgrejer och ja men det är fan schyssta prylar liksom. Men det som är liksom har blivit värsta grejen med den här bilen då, förutom såklart, alltså det är helheten på den här bilen som gör det. Det är liksom att den ser cool ut, den är fantastisk att köra. Alltså den är så analog och så jävla direktstyrd och den här utväxlingen i den här rattstången. Det är inget att hålla på och vrida 12 varv innan saker och ting börjar hända. Man känner exakt vart man är, liksom bromsar, känslan, allting är fan superb. Men utöver det så sitter det faktiskt en Quoifi sekventiell växellåda i den numera då. Vi körde med dogbox förut, hade ett litet haveri, tog isär lådan, såg att det ändå behövde bytas. Så stort tack till både JRM och Quoifi, eller Quoifi, fan jag uttalar alltid det fel. det är Quoif. Ni får kommentera undan nedan hur fan man säger grejerna. Men de gjorde en röka deal på en sån här låda som det gick typ inte att tacka nej. Det var liksom typ samma pengar som att bara byta en drevsats i dogboxen. Så att den är helt flång ny för säsongen nu då och det är ju helt annan typ av serviceintervall på dem. Det är ju tror jag 800 SS-mil på den medan den gamla var 80 SS-mil och SS-mil det är ju beräknat typ när Oliver Solberg eller Tommy Mäkinen själv var ute och ratta i skogarna liksom när det ska renoveras och så. Annars är det inte så här super annorlunda på insidan. Jag kan hoppa in så kan jag bara tända igång får ni se. Men liksom med den här bilen, det är liksom, dels är som jag sa, det är fan coolhetsfaktorn är ju gånger 100 på den. Och sen är det ju bara allt jävla, det är så jävla grym att köra. Det finns typ inget som slår det längre. Ursäkta, det här är så här Mitsubishi-tutet. Men här ser ni i alla fall har vi växelindikatorn. Vi ska täcka igen där lite så det blir ännu lite cleanare. Annars är det så här originalreglage, AC bortplockad, vilket ju för sig suger lite för det är asvarmt. Vi har ett stilo så här intercom-system för det låter som fasen. Annars är det bara rycka och slita i spaken och ha sjukt kul. Går fantastiskt bra. De väger väl inte superlite, det är väl så här 1300 någonting. Men alltså när man kör den upplevs som typ väger 800 kilo. Framförallt nu med nya lådan och den här nya centerdiffen. Så styr den in fantastiskt, gör precis det man vill och bara helt grym. Så stort jäkla tack till alla som har varit med och hjälpt till med bilen och sånt. Framförallt JRM, Öhlins, Quoif, vad det nu heter. Och sådär, och självklart Micke på Snap-Off och sådär som hjälper till med alla prylarna och så. Och det här är fan en grym jävla bil och jag tror många av er där ute blir lika glada av mig som mig när man ser dem här. För att man ser dem aldrig längre. Och jag förstår värdet i en originalbil och jag hajar absolut folk som samlar och fixar med dem. Men det är fan inget för oss. Vi vill köra med grejerna och jag tycker... Det finns kanske någon annan, men jag tycker det här är en av de fan bäst byggda Evosarna i Sverige. Liksom. Alltså för vad den är byggd för. Det finns mycket värre byggen och mycket mer effekt och allt sånt där. Men just setupen på den är gjord för kurviga småvägar. Är helt grym att köra. Skitball ute på isen och allt sånt där. Det är ju såklart launch control, smäller som fan mellan växlarna. Det är liksom lever om så utav helvete. Men jag älskar den här bilen. Alltså jag blir glad varje gång jag ser den. Alla andra blir typ glada när de ser den också. Alla andra blir glada när de kör den eller åker med den eller något sånt där.
det finns inte så mycket att klaga på. Det är klart att man alltid har grejer man vill göra. Jag ska snygga till lite på golvet här och lite så här små grejer. Men jag tror inte det blir någon så här major-prylar. Jag vill ju kanske helst ha ett par Volk-fälgar på den när det är liksom, eller ett par K-fälgar. Men de här König får duga så länge. Ja, annars så vet jag inte. Jag tror inte jag har missat så jäkla mycket. Det är gjort allt typ som går att göra på bilen. Så kommentera gärna om ni tycker att Evon är grym. Tycker ni att vi kanske... Jag vet att ni ser ju eskorten som står här bakom och Sierran och så har vi Yarisen och lite sånt där. Men det börjar ju nästan bli läge att det måste trilla in i en Subaru här inne också. Så att vi får väl se vad som kommer i framtiden. Ja. Prenumerera, kommentera, gilla, dela, likea och så får ni ju som sagt kommentera nu vad ni tycker om Evo 6 Tommy Mäkinen. Så syns vi i nästa video. Tja!